Cause we're unstoppable, unstoppable. We can fly to the distant stars, send a ship on a trip to Mars. But they said that we'd never ever find a way. No, we can dive to the ocean's deep, sail away on the wildest seas. Still they say it's a dream too far away. Oh, can't you see we can write this story? With a little hope we can fight for glory. Don't you know, after everything we've come so far. Cause we're unstoppable, unstoppable, and we can break these chains, we can make this change. Together we can find a way. Cause we're unstoppable, unstoppable, and we can fight this case, gotta make a change. Yeah, we're never giving up, cause we're unstoppable, yeah. We're unstoppable, yeah. We can climb every mountain high, another step and we touch the sky. Would you say our dream's still out of reach? No. We can tear down a mighty wall, build a bridge over obstacles. Yeah, we can do anything if we just believe, yeah. Oh yeah. Can't you see we can write this story? With a little hope we can fight for glory. Don't you know, nothing in this world's impossible. Cause we're unstoppable, unstoppable, and we can break these chains, we can make this change. Together we can find a way. Cause we're unstoppable, unstoppable, and we can fight this case, gotta make a change. And we're never giving up, cause we're unstoppable. See every storm, every cloud in the sky just disappear. Cause everybody knows we can make it now. Nothing in this world's gonna hold us down. Together we can make any dream come alive. We're unstoppable. Oh, together we can find a way. No. Det blir applåd från mig, Kevin. Och från dem där. Härligt, varsågod och kom och sitt här. Unstoppable, tillägnad din mamma. Det är min mamma, ja. Hon skulle vilja det. Verkligen. Se dig. Ja. Känner du att du har henne i dig på något sätt? Jag kan säga så här, när jag förlorade min mamma. Det känns bra att sjunga den här låten när man tillgängade någon. Men när jag förlorade min mamma då, det var en riktigt svår tid i mitt liv. För då var jag fortfarande ung och jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Jag var 16 år. Ja. Min pappa jobbade hela tiden. Min bror, han bodde hos sin flickvän. Så jag var själv helt plötsligt hemma. Skulle städa, skulle käka själv. Och det gjorde mig mer mogen egentligen. Mm. Fast jag skulle ge allt i världen för att se min mamma igen. Mm. Men ja. Men jag, det som jag tänkte på efter det tiden, då tänkte jag så att min mamma skulle inte vilja se mig ledsen. Nej. Hela tiden. Så hon lever i mina text, i mina låtar. Fick du stöd? Tycker du? Någon att prata med? Någon som förstod dig? Men det var mitt fel mest av allt som jag inte fick stöd för. För att du ville inte prata med någon? Nej, jag visste inte riktigt vad jag skulle säga. Nej. Till folk.
Du, jag har en person som verkligen kan det här, så vi ska se om hon är här inne nu. Britta Hedefalk. Jag skulle vilja att hon kom hit och talade om hur man gör med unga människor. För jag tror att det är ett annan typ av stöd man behöver då. Ja, det tror jag med. Det är kanske inte så att man går till en tant eller en farbror som man inte känner och sätter sig och pratar. Nej. Men, hoppsan, så där går det. Du, välkommen upp. Det är inte så lätt. Fallet pladask. Pladask för Kevin. Ja, Britta, du har suttit och svarat på chattfrågor. Och det är ju väldigt många anhöriga också som drabbas, precis som Kevin. Ja. Han var bara 16 år gammal. Och då kanske man inte vill gå till någon vuxen som man inte just i den åldern känner gemenskap med. Nej, alltså vi får ju många frågor just från ungdomar som är din ålder. Mm. Eller var i din ålder också när man drabbades. Och då är det svårt. Därför att man har ingen självklar tillhörighet. I vården är man kanske inte så sedd. Man är lite för stor. De små barnen ser man. Och kompisar kanske inte har varit med om det här heller. Och då är det också svårt. Nej, exakt. Det är det. Vem pratar man med? Det. Kompisarna vill inte. Så vad finns det för hjälp att få om man är i den här åldern som är ganska mitt emellan vuxen och barn? Det som jag skulle tro är att man skulle våga själv och prata. Ja, för att man väntar ju mest att någon ska fråga hur känns det. Och det var ingen som gjorde, för de vågade inte. Det var ingen som gjorde, och det kanske var fel person som gjorde det. Det var personen kanske som jag ville inte höra det från, som jag hade inte riktigt bra relation med. Så det finns ganska enkel öppningsfråga. Hur mår du, eller hur känns det? Ja, exakt. Men det var för att det hade hänt, frågade de. Hur känns det? Mm. Det är inte som om man vaknade på morgonen och säger hur känns det. Det är en annan typ av fråga. Ja, just det. Det som finns nu, alltså det är så, om man har tillgång till en kurator, det är klart att man kan fråga kurator, men jag är inte så säker på att det alltid känns så rätt när man är 16 eller så pass ung. Men nu har ju också Ung Cancer startat. En förening som riktar sig till ungdomar. Som vi har haft här i början av veckan. Precis, som ni hade. Och som ju är unga människor som vill träffas tillsammans därför att de delar. Ja. Och då är det de drabbade, men det är också de som har en närstående. Som har någon, antingen en kompis som Hanna som hade Julia som sin bästis, eller att man har föräldrar. Mm. Du, vad är det för typ av frågor du får? Det är ju så att anhöriga enligt en ny studie som är gjord på 11 000 personer mår väldigt dåligt egentligen. Ja. De bär för mycket, och hemsjukvården gör ju att det är de som ska vårda också, de som blir sjukare och sjukare. Och de frågor vi får här som har kommit in nu, det är ju faktiskt flera av dem som har förlorat någon för flera år sedan och inte kan släppa. Alltså tanken, alltså sorgen har blivit så svår för dem, att de fortfarande, det är någon här som skriver att efter 7 år och fortfarande varenda dag så tänker jag på mamma. Och det är klart att man kan tänka på sin mamma varje dag. Jag vet inte om du fortfarande också gör det, för de finns ju med, vi bär ju med oss våra närstående. Men när det nästan handikappar en i livet, alltså man blir så fångad i det, då undrar man ju vad man ska ta vägen, för då har man inte heller någon ingång till vården. Så många, alltså flera frågor är faktiskt, vart ska jag gå? Man har fastnat lite. Vad gjorde du, Kevin? Alltså jag har tur att jag hade musik. Och jag brukar tänka så här, jag tror att min mamma skickade Sofia, min fru, till mig sen. För jag träffade en Arvidsjaurbo på Malta. Och det är inte så vanligt. Att träffa. Hur skickade din mamma din blivande? För att det är inte så vanligt att en maltes träffar en norrlänning. Och vi träffade på ett hotell på Malta, och det var första dagen som Sofia hade varit på Malta. Så för mig känns det som, hon skickade Sofia till mig. Och nu måste du hålla upp din ring här också. Den blänker ju så fint, du är nygift. Och hon sitter nog och tittar på dig nu. Jajamän. För ni har hållit ihop verkligen. Så du hittade någon som du verkligen kan prata med? Ja, vi är motsatsen till de som jobbar 7 till 6 på kvällen. Vi jobbar verkligen hela tiden ihop, jag och Sofia. Vi kan inte släppa varandra. Och nu när jag ska ut på julturné, det blir väldigt svårt. Är hon inte med då? Nej. Då sitter hon och väntar på dig. Ja, hon pluggar till familjeterapeut också samtidigt. Så. Oj, spännande. Ja. Och här sitter Kevin kvar. Nu är det många som tittar på dig i ditt gäng som du spelar Grease med, va? De sitter bänkade. Jajamän. Hur många föreställningar har ni spelat? I Kristianstad ska vi säga.
Ja, många. Mm. Jag kom sen inte, i september? Sen i september, sen 23 september. Mm. Och det är några... Så jag säger hej till ja, här. Gör det. Och hur många är kvar? 4 stycken. Mm. Har det varit kul? Sista två, ja, jättekul. Mm. Jag har gått ner 6 kilo sen jag började. Har du det? Jag tycker du ser ut som du gjorde på de här bilderna, men du kanske gick upp emellan. Det har varit tufft alltså för det. Ja. Mm. Jag lärde mig lite handshave och grejer. Aha, det är bra. Okay. Det är bra grejer. Man ska lära frugan då sen hemma. Men vi har sista 2 föreställningar på lördag. Och då har vi premiär för julturnén i juletid på söndag. Och då är det 42 konserter på 38 dagar. Hur går det ihop? Det är flera på några dagar blir det 2 föreställningar. Ja, exakt. Ja. Exakt. Och sen landar du hemma hos Sofia. Ja, exakt. Då 21 har vi konsert i Arjeplog. Och då bilar vi från Arjeplog till Arvidsjaur. Och, för det är där... och då är jag där några dagar. Mm. Äter gott från och hoppas på att det kommer snö. Och hoppas på för det. För det finns ingen Nej, snö. Ingen snö. Ja. Känner du dig hemma där uppe? Ja, verkligen. Det gör du. Det är lustigt, du som är som från Malta. Ja, jag fattar inte heller. Men det är ju folk också som gör att man trivs där uppe. Du, lycka till med allt du ska göra. Det är jättekul att se. Man kan inte låta bli, tycker jag, att visa vilken resa du har gjort. Du gick ju rakt in i svenska folkets hjärtan. Idol 2008. Mm. Mm. Nu får du sitta och titta. Så här såg det ut. Under tiden förflyttar jag mig till mina champagnelunchgäster.